Jag kan inte gå, äntligen gå ut och röra på sig. Det känns såhär... Fan, GoPro hade inga batterier. Kolla, här ser. Ja, här ser man hela arenan. Ja, det är jättestort, det är ju som vi fast har på. Ja. Ja, det är jättestort. Det är som en riktig arena liksom. Ja, du vet den där parken där borta. Vilken park? Krokusparken. Krokusparken? Kommer du ihåg man ser från efterbärsen? Men det är fett långt i förland tror jag som går hit av. Ja, vill du inte gå dit? Okej. Okay. Ingen annan. Okej då. Och den här BMW. Men när det är sommar du vet, det är mycket skönare att gå då. Ja, när man kan gå med t-shirt då. Ja. Fast jag kommer ändå inte vilja gå med t-shirt. Det är tjock. Nej men, t-shirt kommer det. Ja, kanske. Och jag har något nästan, kan du se? Om du kan ha t-shirt. Nej, usch. Det syns inte, hur tror du? Man tror det. Men det är inte så. Ni kan ha stora t-shirtar på er, ni killar. Ja. Jo, det är sant. Tjejer, allting är tajt. Ja, tjejer ska ha drått så tajt. Ja. Oj, vilken buskage alltså. Inte ändå. Ja, de var fint. Audi. De var fint. Ja, man behöver inte vara värsta för att ha en zombie. Det är inte så farligt. Jo, och man bor i Rambo och tår och sådär. Vadå? Ja, vi kommer kunna göra det. Utan problem. Vi har sådana där blag. Måste bara spara lite. Va? Måste bara spara lite. Åh, oh, kolla där! Kan vi inte gå lite dit då? Det är där krokusparken. Bara så här. Det är jobbigt. Kom då. Är det för jobbigt? Vi kan, men vi ska gå hela den här vagnen tillbaka. Ja, det är lätt. Jag har inte tålamod. Där. Tänkte som är det går som jag kommer att bränna.